vara på många olika sätt. Den kan vara läskig, den kan vara rolig, den kan vara spännande. Och den kan börja lite vart som helst. Den kan börja på slutet, eller i början, eller i mitten. Men, vi skriver några sådana bra berättelser. Här kommer några tips. Det kan vara bra att börja med en mall. När du har blivit van, då kan du bara strunta i mallen. När Lisa tappar bort sin nyckel och i området finns det många tjuvar. En sån här skrivplan finns det laddad ner i lärarhandledningen. Här kommer tips nummer 2. Vårt andra tips är att be en kompis om att läsa igenom berättelsen. Och sen att den ger respons. Här är ett responspapper som ni kan använda er av. Här på Bluesis. På det här pappret har jag gett respons till Klara. Berättelsen är ganska bra, men du har ingen personbeskrivning. Med hjälp av den här responsen kan jag förbättra min text. Jag gör om den så får Darin läsa den igen. När texten är klar så kan ni lägga upp den på Fabulosi där alla kan se den. Och det vill vi gärna att ni gör. Lycka till med skrivandet!